Hej och välkomna till en ny video. Idag är vi hemma hos mig igen. Och idag önskar jag att ni var här med mig, för att jag har några svåra beslut att fatta idag. Ja, men den här videon gör jag tillsammans med Plantagen. Och jag har nämligen varit på Plantagen och gått loss. Alltså det är så många nya växter som ska flytta in här hemma, och det är det vi ska göra nu. Vi ska inreda min lägenhet, få den att blomma ut med hjälp av alla de här magiska växterna. Nu ska ni få se vad jag har köpt. Okej, är ni redo? Här har vi dem. Tada! Alltså titta så fina. Jag är ju alltså besatt av kaktusar. Alltså titta på den här fina och titta på den här fina. Alltså helt underbar. Och sen älskar jag ju aloe vera växter. Och titta på den här lilla bebis aloe veran. Alltså så jäkla gullig. Men nu ska jag alltså placera ut dem här i hemmet. För att alla ska ju inte stå så här. Det var ju för sig väldigt fint. Men jag måste hitta en plats till varje. Och det är det vi ska göra nu. Växter i inredning har alltid varit så viktigt för mig. Alltså jag tycker att det får hela hemmet att bli levande. Jag vill leva i växterna. Alltså ett hem utan växter är inget hem. Så känner jag. I alla fall inte för mig. Men så här. Jag reser ganska mycket. Och oavsett om jag är hemma i och för sig också, så är jag inte så bra på att vattna, och framförallt när jag är iväg då. Så för mig är det också viktigt att ha liksom växter som inte kräver så mycket av mig, som liksom är glada när jag kommer hem, även om jag har glömt att vattna dem för några veckor. Därför har jag nu faktiskt bara valt lättskötta växter, och det är det jag älskar med Plantagen, att man lätt ser vilka, liksom, vilka växter är för mig, alla som är lättskötta. Och varenda en jag har köpt här som jag visade er är lättskötta växter, så att det här är ingenting som kommer dö bara för att jag glömmer att vattna dem på några veckor. Nu vet ju inte jag, man kanske visst måste vattna dem lite bättre än så. Men det är i alla fall inga du måste ha stenkoll på, och det uppskattar jag. Och att omge sig med planter, det vet vi ju får oss att må bättre. Jag älskar ju att vara ute i naturen. Och det här blir liksom som att säga, bring the nature in to my home. Så att jag kan låtsas att jag lever i djungeln. Underbart tycker jag. Nu måste vi hitta ett hem till den här rackan. Och ja, alla andra växer här. Alltså den här vet jag ju faktiskt vart den ska stå. Den ska ju stå här inne. I hörnet. Där. Det var liksom lite naket här. Ja men titta. Titta vilken skillnad. Och så har jag en palm där. Det är ju så matchande. Det är så fint. Den här Monstera som den heter. Alltså jag får fortfarande så mycket frågor varenda gång jag lägger upp en bild på den här. Vad heter den här växten? Monstera. En lättskött grön växt. Som är så fin och så maffig. En liten djungelvibe. Den här passar ju bra här. Titta vad fint. Alltså man ska också prata med sina växter. För att de liksom känner att man är här och sådär. Och jag känner också att det är ganska skönt för mig att ha någon att prata med. Alltså jag har ju Moon, men hon sover ju mest som ni vet. Men det är skönt att ha någon annan att prata med också. Eller hur? Hur var din då? Ni undrar säkert redan nu. Vad heter den? Vad heter den? Vad är det? Jag länkar allt här nere. Så att ni ser. Och jag länkar även dessa underbara krukor. Plantagen är ju väldigt bra på att göra snygga krukor. De här terrakottakrukorna känns ju otroligt snyggt. Alltså det är liksom en uppdaterad, lite modernare version av de här gamla terrakottakrukorna. Som i alla fall jag är lite trött på. De här känns ju liksom lite härliga tycker jag. Och sen älskar jag den här som är rosa med lite prickar. Och den här tycker jag, det här är min nya favorit. Så jäkla snygg. Okej, var ska vi ha den här? Jag tror, jäkla vad tung. Att den här ska vara i köksfönstret. Ett utav dem. Ja, där ska den vara. Titta på den här. Bautan. Så fint. Okej, bebisen. Var ska du få vara? Alltså i köket kanske. Här har jag ju lite torkade blommor som liksom står forever. Den kanske ska få vara här. Man vill ju ha lite växter i köket, men det kan vara lite svårt också. Men som den här är lättskött och inte så himla liksom kräsen, så kanske den passar bra där. Ja men det var väl gulligt. Ajajaj. Sen ni var här sist så har jag fått in en ny möbel. Det är verkligen en möbel. I mitt badrum, och på den vill jag ha en växt. Jag ska visa hur det ser ut. Det är alltså en stubbe. Jag tycker att den här är så fin. De här handdukarna hänger ju liksom inte optimalt, för att man missar ju hela stubben. Men här vill jag liksom ha en liten växt. Så man kan prata med växten när man går på toa. Nej men det är väldigt härligt tycker jag att ha lite levande grejer i badrummet. Tillsammans med ett litet doftljus. Så nu ska vi se vilken som passar bäst. Ja men jag tror att det blev en full pott på en gång. Alltså sen funderar jag på. Den här kommoden ska jag ju ändå byta ut. Då kan jag ju se till att hänga handduken någon annanstans. Det här var väl gulligt hörni. En liten aloe vera på toan. Det är klart man ska ha det. Så fint blev det ju. Okej, då har vi de här tre kvar. Det här är ju typ de snyggaste utav dem alla. Jag tror att de där två, rock'n'roll, att de där två ska in i sovrummet.
Nu ska vi se om det blir så bra som jag tänkte mig. Men den passar väl bra där tror jag. Den kanske behöver en kompis. Det kanske är lite naket med bara den där som står där. Den behöver en till. Sådär ja. Nu börjar det likna något. De här är ju så fina. Titta på den här. Wow. Det här blev väl nice hörni. Jag vill ju ha det väldigt så här lugnt och skönt här inne. Det där blev lite plottrigt. Jag måste ta bort någonting. Ah, sådär ja. Nu blev det ju mycket, mycket bättre. Den där ska ut lite så. Vrida på den där krukan lite. Här, nu har vi det ju. Eller hur? Så fint. Liksom lite lagom växt här inne i sovrummet. Jag vill inte ha någonting som tar över för mycket. Utan känns väldigt lugnt och väldigt snyggt. Så nöjd. Och hörni, passa på nu mellan vecka 36 och 38. För då kör plantagen 30-50% på gröna växter. Ja, jag säger det igen. 30-50%. Och ja, jag kommer åka dit igen och köpa ännu fler växter. Nej men är det någon som är vaken? Hej råttan! Får mamma en puss? Okej, okay, one man down. Nu är den här rackan, den stora. Var ska vi ha dig? Alltså jag hade velat ha den i badrummet på golvet. Jag har ju det här liksom gröna kaklet. Jag tror det hade varit skitsnyggt. Men det är lite för litet där inne. Så jag tror att jag har en annan plats till den här. Där. Där var platsen. Och hörni, här har jag hittat såna här snygga. De här hittade jag också på plantagen. För när man har såna här terrakotta krukor och ställer direkt på marken. Så, eller på golvet. Så kan det liksom bli fukt. Också på fönsterbrädet. Så det är bra att ha något sånt här under. Då tyckte jag den här var så himla fin. Och titta så smart. Den är på jul. Men det här var ju en väldigt bra placering för den här. Så himla himla fin. Den här och alla andra växter finns ju länkade här nedanför. Om ni också vill klicka hem lite nya växter. För att liksom blomma ut där hemma. Alltså det kan ju vara lite knepigt det här med vilken växt ska jag ha var. Vart passar den in, vart får den plats. Lugn bara lugn. Snart kommer plantagen med en lösning på det här. På hur du i mobilen kan se hur växterna ser ut hemma hos dig innan du shoppar. Så smart, håll utkik efter det. Ja men så härligt. Alltså nu känns ju hemmet ännu mer underbart. Alltså växter gör så stor skillnad. Så himla himla nöjd. Och framförallt så jäkla skönt att man inte behöver var orolig för att jag kommer hem till en vissen blomma. Kaktuserna, nemas problemas. De här bladen, glömmer man att vattna någon gång sådär. Och så ger man dem ganska mycket rejält med vatten någon gång emellanåt. Då blir de så glada att de får helt nytt stim. Det här är växter precis i min smak. Hörrni, glöm inte kolla in plantagen för att hitta era härliga växter hem. Hoppas att ni fick lite grön inspiration här från mig. Nu ska jag vara hemma och hänga med mina växter helt enkelt.